Hej och välkommen. Idag ska vi prata om grejer. Och inte vilka grejer som helst, utan återanvända grejer. Den här kontorstolen till exempel. Han som ska sitta i det här rummet, han är för lång. Så han måste ha en ny stol. Men det är ju synd att slänga den. Då är det ju bättre att stolen kommer hit då. Och jag står här på återbruket med Kristoffer. Kristoffer, vad är återbruket för nu? Det är en kommunal verksamhet för återanvändning av begagnade möbler till exempel. Men gud, det låter ju göbra. Kan vem som helst komma hit och hämta grejer? Nej. Så det är kommunens förvaltningar alltså? Absolut. Och jag vet ju hur en hittar hit, ja. En går in på Insikten och kollar på återbrukets egen webbplats. Men jag vill varna känsliga tittare för att den kan bli kvar där hela förmiddagen. För det är ju en guldgruva här med grejer. Det är bokhyllor och stolar och allting. Men det är bra det, Kristoffer. Ja, det tycker jag. Ja, jag vet ju att den här stolen behövs i rådhuset, så jag tror vi skickar iväg den dit. Det här gillar jag, slit och slänger till min grej.